mår ni? Mår ni bra? Jag mår bra. Jag mår bra. Den här videon är i samarbete med MTG. Men nej, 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 lilla Lucky Doris, du har sagt fel. Så här är det. Den här videon är i samarbete med Kinnevik. Eftersom att Kinnevik grundade MTG. Och Lucky Doris, hon är ju med i nätverk som heter Splay. Och Splay är en del av MTG-gruppen. Så därför har jag blivit bjuden att komma dit. Förstår ni? Bra, nu fortsätter vi med videon. För så här är det, Kinnevik, de så här donerar en julgran till Stockholms stad varje år. Så på första advent varje år så ställer de upp en gran på Skeppsbron. Och det är värsta eventet, det är så här mysigt och man kan gå dit med sina föräldrar, man kan gå dit med sin partner, man kan gå dit ensam. Det är bara så ett helt genuint, fint och gosigt event. Så här är det. Och det kommer att vara barnkör. I år så kommer självaste Lucky Doris tända granen på första advent. Skeppsbron 18. Jag kommer där från 14.45 till 15.45 typ. Något sånt där. Alltså fattar det? Jag kommer att tända granen. Ta det lugnt, vad fan. Och i alla fall, jag har ju klätt upp mig lite här nu. Ni ser, jag har en röd tröja på mig. Jag har sockor. Det är jul, ni ser ju här bakom mig, det är jul helt enkelt i stugan. Julen är här och lyser frid på jorden. Men så har de bett mig att göra en alldeles speciellt jätterolig grej. Ni ser att jag har massa pyssel här och du tänker att du ska inte pyssla. Ja, det ska jag. Jag har fått äran att göra en egen julkula och hänga upp den i granen. Och tänker ni så här, vad gulligt, den hänger lite fjantig julkula där. Nej, det kommer inte. Jag kommer hänga upp världens största, enligt mig, julkula. Alltså man bara, ja hej. Det här är min julkula. Jag ska göra det här. Så här ser julkulan ut. Alltså, ni kan se jämförelsen med mitt huvud. Den är jävligt stor. Så jag kommer att pynta den här nu exakt hur jag vill. Så jag har krimskrams. Jag har köpt en limpistol till och med. Jag har massa glitter, jag har köpt så här tomtar och jag har bilder på mig. Jag har alltså en plan att jag ska göra den väldigt färgglad och glittrig. Jag har bomullspads här som jag tänker jag ska göra till snö. Så vi kanske ska klistra fast dem här, runt så. Så det blir som snö. Så vi provar. Det kommer vara ingenting! Nu! It's coming, it's coming, it's coming, yes. Titta vad fint som blommor! Så här, jag har köpt två tomtar också som jag tänker jag ska få fast på något sätt. Men jag kanske ska prova att klistra fast mitt ansikte på tomtarna så att det är jag som är tomten. Så nu. Titta! Tomte Lucky Doris! Och sen limmar vi fast tomten där. Okej, den sitter hörni. Tomte Lucky Doris sitter på kulen. Vänta, de här har ju, passar de här? Den passade, titta. Okej, vi sätter lite såna på. Se, nu är det lite snöflingor på den också. Jag har en idé att jag ska sätta garn hela här. Så det bara fladdrar ner. Okej hörni, nu ska ni få se hur det ser ut. Än så länge. Alltså det här är så jävla fint. Titta! Okej, det ser fan för jävligt ut. Nu lägger vi på såna här. Nu lägger vi bara en klutt lim där och så bara sätter vi på bollen så och så ser vi vad som händer. Den sitter fast. Kolla! Vad
alltså det här trodde jag skulle vara finare, alltså. Det ser mest trassligt ut om jag får erkänna det själv. Vad fan bryr sig, det är fint. Tomte nummer 2. Nu kör vi Lucia glitter. Se! Jag ska få lite glitter. Så, där är jag! Här vet ni, ska jag visa er. Jag köpte akvarellfärger. För jag ska ju måla på min tavla någon gång, inte när, men... Jag vet inte om det funkar på plast dock. Vi tar en pensel och så kör vi bara. För jag vill skriva Lucky Doris på kulan, så att man fattar att det är min jävla kula, det är inte någon annans. Det är jag som har gjort den. Bara, det är bilder över hela den på mig, va? Hur fan gör man det här? Shit, alltså. Kolla, det funkar. L-A. Kolla, Lucky. Look at this, motherfucker. Fy fan, vad snyggt. Den här är skitcool. Jag älskar den här julkulan. Okej, hörni. Så här ser kulan ut. Lucky Dory. Så ser det bättre fängen. Vet ni vad, min andra kamera som står där, den dog. Så att jag tänker att jag får säga hejdå till er här. Kom gärna dit den första advent. Tack för att ni har kollat på videon. Glöm inte att gilla den om ni vill ha fler när jag pysslar typ. Här kan ni trycka prenumerera. Och här kan ni se förra videon. Och nu kommer outrot. Wow.